Ja, det är ju bara några veckor kvar av 2009 och ja, många storheter har ju tyvärr lämnat oss det här året. Jag tänker på Michael Jackson och Ingmar Johansson och Uffe Larsson har gått bort. Och vi tänkte liksom stanna upp nu och ägna en liten tanke åt de här fantastiska människorna som ändå har förgyllt oss och så vidare. Valle, du har skrivit en liten visa åt de här människorna. Jag tänkte att vi skulle ha en liten sån här mysig stund och tänka tillbaka på de här fantastiska människorna. Ni är på väg mot evigheten, bort från denna jord. Ni lämnar oss i saknad, utan mening, utan ord. Men se döden som något fint, tänk alla ni får träffa nu. Elvis, Marilyn Monroe, Mahatma Gandhi och hans fru. Ingmar Bergman, Astrid Lindgren, man kan knappt tro det är sant att ni får träffa Jesus, Zarathustra och Mai Fant. Wow, vad jättefint. Tack så mycket. Snart kommer Ingvar Oldsberg, snart kommer Siv Ryd, snart kommer Janne Manfred och man hamnar hos Gud.